Välkomna till andakt på den tredje söndagen i advent ifrån Slottskapellet i Finspång. Temat för den tredje söndagen i advent är bana väg för Herren, och det är en dag som något mer handlar om Johannes döparen. Låt oss bedja. O Gud, du som genom Johannes döparen banade väg för din son Jesus Kristus, upplys våra sinnen och gör våra hjärtan brinnande, så att vi alltid ser dina vägar. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så får vi tända det tredje adventsljuset. Låt oss lyssna till evangeliet på den tredje söndagen i advent som är hämtat ifrån Matteus evangeliet. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar, och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom: är du den som ska komma, eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem: gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Att blinda ser, att lama går, spetälska blir rena och döva hör, döda står upp och fattiga får glädje ut. Salig är den som inte kommer på fall för min skull. När de hade gått började Jesus tala till folket om Johannes. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden. Nej, vad gick ni då ut för att se? En man i fina kläder. Men det som har fina kläder finns i kungapalatsen. Vad gick ni ut för att se? En profet. Ja, och jag säger er, en som är mer än en profet. Det är om honom det står skrivet: se, jag ska sända min budbärare före dig. Han ska bereda vägen för dig. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen, men den minste i himmelriket är större än han. Johannes döparen, kusin till Jesus, vars uppdrag var att bana väg för Kristus, att berätta för folket att Messias nu skulle komma. Det står i evangeliet som vi hörde att Jesus talade till folket om Johannes, och han sa: vad gick ni ut i öknen för att se? Samma fråga skulle i överförd bemärkelse kunna ställas till oss. Vad går vi ut för att se? Vad är det som vi letar efter i livet? Vad är det som är för våra ögon? Är det framgång? Är det rikedom? Eller vad kan det vara som är det viktiga för oss och som vi ser? Jag tror att vi alla är ute och söker mening i våra liv. Och vi hittar mening på olika sätt beroende på vilka vi är och vilka intressen vi har. Men Gud vill att vi ska hitta en djupare mening i livet. En mening som bär igenom allt. Och det var om den meningen, för att vi skulle hitta den meningen med livet, som Johannes döparen predikade och banade väg. Den meningen är Jesus Kristus. Som Gud som kommer till oss
i honom för att på olika sätt upprätta våra liv, för att förlåta oss, för att förnya oss, för att upprätta oss och för att finna den Guds kärlek som är livets yttersta mening och som visar sig i all sann kärlek som vi kan se i världen, i våra liv, som vi får ge och som vi får ta emot. Amen. Låt oss bedja. Gud, du som skapar himmel och jord, vi tackar dig för allt som lever på jorden. Lär oss att bevara din skapelse och forma en värld med omsorg och ansvar. Gud, du som älskar alla människor, vi tackar dig för fred och frihet. Vi ber om kraft att försvara alla svaga och göra samhället öppet och rättvist. Vi ber för vårt land, för vår konung Carl Gustav och hans hus, regering, riksdag och försvarsmakt. Gud, du som bor i våra hjärtan, vi tackar dig för glädje och livsmod. Och vi ber om hjälp att följa vår kallelse och kraft att leva i tro. Gud, du som ger din kyrka liv, vi tackar dig för dem som har gått före oss. Vi ber om förmågan att se din vilja och mod att leva efter den. I Jesu namn. Amen. Så får vi tillsammans be den bön som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten, i evighet. Amen. Tag så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.